har du köpt den? Nej, jag kanske ska göra det, du. Vill du kolla in den? Jag har ju tänkt att filma er två nu ett tag framöver. Känsla av att ni är misslyckade ungar allihop. Ja, jag tycker också att du verkar vara lite misslyckad när du springer runt i skogen och luktar på bär. Kan någon hålla mig i min hand? Shut the fuck up! Just det, du kan inte erkänna själv. Tyst! Oskar, gå! Nej. Gå! Nej. Gå! Nej.